Vi har skapat en liten avloppssystem. Vi har gjort en kallvattenledning. Och ett handfat ligger på marken när handfatet. Det är inte optimalt. Vilken tur att vi kan bara ställa in det till en meters höjd eller något sådant. Så. Bra. Nu då? Vad behöver vi mer? Vad brukar man mer ha i ett hus? Varmvatten, förslagsvis. Och vi skulle kunna gå till pipe. Nu är det lite svårt att se, men jag går här uppe under systems och pipes, och så finns det någonting som heter parallel pipes. Nu tänkte jag skapa rör bredvid det andra röret. Och jag lägger det på 100 mm och 100 mm och 20 mm ifrån varandra, eller 30. Så, klickar vi här nu så kommer det skapas ett nytt rör bredvid. Notera nu att det här har inga anslutningar, utan de här rören ligger bara bredvid varandra. Okej, hur ska vi lösa det då? Jo, det finns ett verktyg som vi är vana att använda som heter under Modify Trim Extend. Den är jättebra. Vill jag Trim Extend så klickar jag bara på rör 1, rör 2 och skapas böjen. Rör 1, rör 2 och så skapas böjen. Och så vidare. Det här bygger ju på att de ligger i samma plan. De kan inte ligga hur som helst. Sådär. Den här ledningen som jag gjorde nu, den ska ju vara en varmvattenledning. Så jag markerar den. Bläddrar ner. Och så byter jag från kallvatten till förslagsvis varmvatten. Och då ser vi att då blir jag röd. Också. Så det är bra. Vi ska ansluta handfatet. Så vi gör det genom att prova igen. Create into. Connect into. Och välja varmvattenledningen. Så. Nu gjorde den det lite bättre. Nu gick den rakt ut. Så. Det är bra. Om jag skulle vara missnöjd med en koppling. Till exempel den här. Så. Vi tar bort den där. Och jag tar också bort den vertikala. Och jag plockar bort den delen där. Titta nu på den här. Jag drar ut den lite längre. Så. De här får absolut inte ha lutning. Då går det åt skogen. Okej. Vi ser att jag har min kallvattenledning här nere. Det är nog bra om jag sammanfogar den också så där. Oj, där var det också. Ja, så. Kallvattenledningen här. Och så går vi rakt ovanifrån. Och nu ser jag ju ganska tydligt här också vad som är kall- och varmvatten. Och det är ju typ. Jag tar tag i min ändpunkt på kallvattenledningen. Och så drar vi den. Dit. Vad händer? Jo, den vertikala skapas automatiskt här. Så. Bara genom att vi drar. Så. Hela systemet kommer att hänga ihop. Om vi väljer att putta lite på det så går jag rakt ovanifrån. Och lägger dem närmare varandra så är det absolut inga problem. Så. Bra. Nu har vi både kallvatten, varmvatten och avlopp. Och försök inte koppla ihop dem, för då blir det inte bra. Under View-fliken så finns det User Interface och här finns det System Browser. System Browser kan vi använda för att titta på våra system.